Nu står jag då på Piazza de Campidoglio och här står också en kopia av Marcus Aurelius ryttarstaty. Här har vi då Palazzo de Conservatori och det som är intressant med det här palatset är att det står på grunden eller ruinen av Jupitertemplet som stod här högst upp på Kapitolium då. Och man öppnar här om 20 minuter ungefär då, va? Och då ska vi gå in och titta på de här fantastiska samlingarna.